Tjena, det är Ansikt tillbaka med en video och idag är det faktiskt en liten Q&A igen. Det var typ kanske en månad sedan jag gjorde min senaste Q&A, men vi börjar väl en ny helt enkelt. Jag gör väl lite, jag brukar inte göra dem så himla ofta, men jag gör dem när jag känner för dem helt enkelt. När jag lite känner för att göra en Q&A, då är det väl lika bra att slå till. Jag kan tänka gå igenom ett par frågor i den här videon i alla fall. Hoppas att ni gillar det också, men vi börjar väl direkt. Vad heter du? Var bor du? Hur gammal är du? Hur har du fått så mycket pengar på UT, alltså Ultimate Team? Favoriserar spelare på UT och Ultimate Team? Man menar väl favoritspelare på Ultimate Team och IRL. Okej, jag ställde ganska många frågor i den där frågan om jag säger. Men första frågan, vad heter du? Heter Anton. Andra frågan, var bor jag? Bor i Leksand. Tredje frågan, hur gammal är du? Jag är 17 år, jag fyller 18 i september. Hur har du fått så mycket coins på Ultimate Team? Och nästa fråga, det är väl, jag vet inte riktigt, jag öppnade ganska mycket packs i början. Öppnade ganska mycket packs lite då och då. Men ja, sen trade är väl lite i början sådär, men mer än så har jag väl inte gjort så. Och vilken är din favoritspelare på Ultimate Team och IRL? På Ultimate Team måste det väl, om man kollar på FIFA, så är det väl ändå Team of the Season Pogba faktiskt. Han var riktigt jäkla bra. På NHL så måste det väl vara Gaborik. IRL, fotboll så är det väl David Villa. Hockey är det väl Anse Kopitar. Och nästa fråga är, vad fick dig att börja med YouTube? Okej, vad fick mig att börja med YouTube? Alltså den är en ganska svår fråga, jag vet faktiskt inte det. Jag tittar väl på ganska mycket YouTube-videos, måste jag väl tro i alla fall att det var. Jag vet inte riktigt, jag såg väl att vad, ja, det var typ tapes och massa sådana här, massa FIFA-youtuber, typ Airgapes, Snapempes, massa sådana tittade jag väl på. Och jag såg dem, jag sökte väl upp på lite Google så hur man rekordar och allting. Listade ut att det var som man kunde ha en Elgato eller en HD-PVR också. Jag köpte en Elgato och började göra lite videos och nu är jag här liksom. Så var det så här inte. Nästa fråga. Hur går det för ditt favoritland i fotbolls-VM 2014 om laget är med i VM? Okej, mitt favoritlag i VM, eftersom i Sverige inte är med så blir väl det lite svårt. Men alltså jag är en liten favorit för Schweiz faktiskt. Kanske hört det i några andra videos som jag gjorde, en prediction video jag la upp i lördags la jag upp då. Så jag vill att Schweiz, jag tror de kan bli en liten mini favorit för mig. Men jag har väl alltid gillat typ Brasilien och Spanien brukar jag alltid heja på också lite sådär. Men jag tror att Spanien kommer att vinna fotbolls-VM tror jag igen faktiskt. Men liten överraskning för fotbolls-VM tror jag faktiskt Schweiz är. Nästa fråga. Vilket spel var det första du spelade? Okej, mitt första spel jag spelade, det är en ganska svår fråga, men jag tror att det var ungefär PlayStation 2 hade jag på den tiden. FIFA 04 kan det vara det, eller 05, jag vet inte riktigt, men det var något sånt där riktigt gammalt FIFA. Det var typ helt värdelöst, jag var helt värdelös på det, men det var typ det första. Ett annat spel som jag verkligen kommer ihåg är väl ändå Driver 3 tror jag det var. Jag kommer ihåg att jag och mina kompisar satt och spelade hur mycket som helst före din på PlayStation 2 var det på den tiden. Det var också det roligaste spelet som helst tyckte jag då. Har du en bil? Okej, frågan var, har du en bil? Ja, det har jag faktiskt. Det här är min bil, man ska välta dig. Ja, det där var faktiskt min bil. Nej, jag bara skojar, jag har ingen bil. Största talangen i hockey och fotboll just nu? Okej, frågan. Största talangen i hockey och fotboll. Om vi börjar med hockey då, så finns det väldigt, väldigt många. Om vi kollar på Sverige, kanske typ William Karlsson, om ni vet vem han är. Han kommer säkert bli ganska draftig, ganska högt i år. Sen finns det väl typ Kevin Fiala, spelade i HV71. Den här säsongen var väldigt bra där. Sen finns det väl en massa som var med i J20 i VM för Kanada, typ... ja, du, Reinhardt kommer, Aaron Ekblad, massa sådana där finns det väl också. Och en sån som Jonathan Drouin är väl också en fin talang. Om vi går över till fotboll då, där finns det hur många som helst. Men alltså, några kanske är typ, jag vet i fasen. Vad ska vi dra till med? Draxler är väl en spelare som är en ganska stor talang som inte är så här världens bästa. Men han är ju under mig i VM, så jag kan inte direkt säga att han är en talang. För han är väl ändå redan en världsspelare. Finns väl också typ en Batshuayi tror jag han heter, spelar typ i belgiska ligan. Stor talang där. Praet också spelar i holländska, eller i belgiska ligan. Också finns väl Lukaku och massa sådana där. Det finns hur många som helst som jag har så här glömt totalt också. Men det är väl några stora talanger just nu. Källström eller Toivonen? Okej, Källström eller Toivonen. Jag måste säga Källström, för vem, är det någon som gillar Toivonen egentligen? Är det någon som tycker Toivonen är bra i landslaget egentligen? Tänk efter, är han bra egentligen? Nej.
Vem är den sämsta spelaren du har använt på FIFA 14? Sämsta spelaren jag använt på FIFA 14, det måste väl vara den här grabben. Ja, ni förstår väl mig nog. Han är inte så himla bra. Vad gillar du mest, hästar eller åsnor? Motivera ditt svar. Okej, vad gillar jag mest, hästar eller åsnor? Jag måste väl säga hästar, för är inte hästen frukt? Okej, det där var slutet för den här Q&A. Det blev några frågor i den här. Ni får gärna lämna en kommentar, en Q&A, en fråga som jag kommer ta i min nästa Q&A i down below, liksom i kommentarsfältet. För jag kommer göra nästa Q&A som jag kommer göra, kommer jag ta kommentarer som ni kommenterar på den här videon. Så lämna gärna en kommentar på den här. Lämna gärna en tumme upp ifall ni gillar de här Q&A sen. Men det är nog allt för mig. Så hej då.